Ja. Okej, okay. Penna. Då kan vi ju alla skriva fler samtidigt. Så vi ska skriva våra namn? Ska vi göra smiley? Eller inte? Jo, vi skriver ju namn och smiley. Jag vill skriva hans. Jag ska rita en broccoli. Det är en hjärta och sen en smiley i. Ja. Ett hjärta? Alltså en smiley. Okej. Eller vad ska man göra för smiley? Jag ska tänka lite. Akta så du inte sitter i den. Om du följer av sig. Vad ska man skriva på någonstans? Alltså överallt runt om. Någonstans. Men vi ska inte spraya, vi ska inte spraya våra namn då. Nej. Jag tror det blir inte stort. Alltså jag tror att vi kan skriva ganska stort nu. Det är liksom 16 personer. Vad har jag för smiley? Så ett namn och en smiley? Ja.